Ai, ai, ai. Oh, good lord. Let's get back. Här har vi lite vlogg. Ett, två, tre. Oj, jag måste liksom göra blåsvis. Nu ska vi då gå till dem. Jag springer allt jag kan, förlåt för att det tar lite tid. Nu ska vi fråga dem, var det kallt? Börja med Erik. Hej Erik, min jävla bror. Var det kallt? Jävligt skönt. Nej, inte sådana svärord på kamera. Hallå! Kalle, hej. Alltså han är så jävla äcklig. Hej, var det kallt? Ja. Var det? Skitkallt. Men var det skönt? Ja, fett skönt. Ja, hur mår du? Jag mår skitbra annars. Bra. Nej, hej Kevin. Alltså, nu jävlar. Vem var det? Vem var det som kastade? När man kom till det här närmet, de här sitter skitbra. Jag ska nog gå ifrån de här P12-orna nu. Så. Ja, nu springer vi vidare, jag vet inte riktigt om jag stänger av det här. Så Melke får liksom edita ut hans minneskort. Nu är så jävla överförlöst. Men nu springer vi tillbaka. Melke, jag har gjort värsta vloggresan. Jag har gjort vägavlogget jättemycket. Jag har värsta intervjun med de kändaste personerna. Hej där, jag är världsbäst. And here is Mr. Kennedy. Mr. Kennedy! Hey! Good luck next year in graduation! What's your tattoo about? I don't want to tell you. Yes, tell I may have been under the influence. I can't really remember it. You were really drunk, I guess. No, too much tea. Oh, yes, of course. Yeah. How do you think the Swedish skärgård is? The Swedish what? The Swedish archipelago. It's beautiful. Amazing. Almost as amazing as 80. Oh. Instant call. You need to come on our graduation. Yes, you have to. I finished school on the 31st of May.
men jag lovar att filma lite mer sen. När jag ska bada så sätter vi på, så kan vi klippa ut det här till någon video. Så kan vi ens lägga upp den på YouTube. Så kommer ni alla, alltså, det kommer bli skitbra, jag lovar. Nu avslutar vi den här lilla snutten. Ses sen! Stäng av. Är vi tillbaka igen med Kevin? Wow! Stå, stå. Säg hej! Du har den som vaktor. Okej. Kalibrera. Lite mens, lite blod på den här. Får jag hålla? Jaha. Var det där bra, Kevin? Var det en våld igen? Vad får hon utav 10? Vad får hon utav 10? Klassen! Hörrni! Vera! Alla! Hej! Jag vill vara med! Sen! Nu jag filmar lite där borta där i klass. Och sen är det lite klass där borta. Så här, där är lite klass och där är lite klass. Nu har jag filmat hela klassen. Vad är det? Kolla himlen, vad fan som har varit. Hej! Hej Melker! Kolla, det här är som så här lilla har varit med för mig. Springa upp stranden så här, vi sitter fula grupper. Erik fula vän. Nej men vi har bilen. Vad ska du göra nu, Erik? Jag börjar frysa då. Hoppar du därifrån? Du kommer dö! Spända. Hallå, man kan jag spela. Nu, filma. Jag ska kika honom. Kolla. Nej. Oj, bra. Den filmar inte. Nej. Där borta. Vi är inne på tredje veckan. Vi vet inte vem pappan är. Dennis. Nej, vänta, nej. Hallå, jag är pappan. Klassa, vi gör så här. Jag har spelat paintball. Här var du. Filmar nu? Noll. Jo, 1, 2, 3. Du börjar filma nu. Ja, vänta, rör inte. Vi ska ta en fish här. Fishboy. Okej, nu ska vi gå och spela brännboll. Här är Lisa och Alma. Vi ska gå och spela brännboll nu. Det låter typ klara. Ja, klar. Jag förstår vad du menar. Vi ska spela den roll i alla fall. Och vi försöker leta efter en äng. Jag tror att den här blir jättebra, jag kan visa. Här är Jessica. Hej. Det här ser ganska bra ut. Så att jag kan köra. Så att jag kan slå home här. Det är liksom det jag gör. Hitting. Amanda, du har Shit, vad kallt det är, alltså på riktigt. Det är rätt så kallt i det här vattnet. You should never. Advice for the future, check if you can grill on Grinda before you come here. Think it's raining. When you're using the drill, the pillar drill, don't let your hair get caught in it, otherwise this happens. And the third piece of advice, don't eat yellow snow. Good. In the summer. In the summer or winter. Yeah. Okay, yeah. That's great. Never eat yellow.